Det är vi som är Lovestone. Jag heter Emily, är 22 år och kommer från de norrländska skogarna Skellefteå. I'm Elena, I'm the German part. I live in Berlin and in Stockholm. I'm Per, jag är en glad 22-årig söderbuse. Jag heter Robert och jag är en 20-årig norrländsk kille som kommer från Colombia. Våran låt är en skön, energisk poplåt med lite sköna reggae-vibes med baktakt. Och det, ni kommer inte sitta still, så långt kan jag, det kan jag lova. Vi kan avslöja att det är lite Alexander Rybak-feeling på den faktiskt. Om ni gillar The Fairytale, då kommer ni älska våran låt. Well, what did we do already? We've been last summer in Germany on tour. And a lot of promotion, a lot of festivals, a lot of fun. And yeah, we're growing together and becoming a small family. Mm. Innan i låsen och innan vi går på scen så brukar Emily ha massa konstiga grejer för hon brukar kunna snacka om knäckebröd och vet du hur. Sprött knäckebröd! Ta inte med det här alltså. Det är alltså en sångövning. En, två, tre. Baby goodbye, baby farewell, I don't wanna lie, cause we can stick together, my friend, this is the end. Jaha, hejdå!